för du 3-5 minuter sedan. Gå in och likea på den. Ni är riktiga legend om ni hör det. Ni får med på en turnering. 3 likes! Det var redan 11 views. Jo Team Gaming, välkommen till Gaming, hoppas allt är bra med dig. Om du får med en turnering idag, du får med på en turnering, du vinner någonting i item shop för typ 500 Weebucks. Så om du vill med, like och prenumerera om du är ny. Om ni ska vara med på turneringen måste ni likea. Det är jag som TV sa att... Ja, här är du! Jag har likat bra, nice. Jag har likat. Nej, för mig har inte du likat. För mig har inte du likat, jag har bara en like. Det är jag. Nu, så. Tack så jättemycket. Vi går in i kvite så länge. Ja. Vad tror ni? Tillbaka! Tjo, Ermi, välkommen till Kymon, hoppas allt är bra med dig! Dina, grattis till 464 subs! Ja, jag vet det. Tack så jättemycket! Ermi, legend är du alltså. Jag ska ju joina dig. Snart ska ni joina mig. Snart, för just nu vill jag bara värma upp lite igen. Tills folk joinar in. Tills folk joinar streamen. Så då kan folk någonting, för jag vill bara värma upp lite igen. Vi kommer göra en turnering. Så den som vinner kommer få någonting gratis här eftersom för 500 Weebucks. Jag ska köpa 2800 Weebucks idag så... Ja... Vi får någonting heter, gratis heter så... vad ska vi köra för turnering? Jag vet inte, ni kommer på, för jag vet ingen aning. Jag vet inte, wow, jag vet inte. Tjo, Tobias, välkommen till Kymon, hoppas allt är bra med dig, Tobias. Välkommen, hoppas du mår bra idag. Hoppas allt är bra med dig. Läggen, är du Tobias alltså? Tobias, om du var med på turnering så kan du få någonting. Vi blir en turnering. Jag lägger public, ni kan bara joina mig så länge. Så ja.
snickar under mig. Hallå? Hallå? Vill du vara med på en turnering? Ja, det kan jag. För du kommer vinna någonting. Om du vinner får du 500 och IBAX. Om jag kommer gifta dig någonting. Någonting att du får för 500. Okej. Okay. Vi kan börja klockan. Jag kan tänka på det, ja. Det är många bra spelare som är med på det här. Säkert. När börjar det? Vi börjar 3. Tjo Jixi, välkommen till mig. Hoppas allt är bra med dig, Jixi, om du var med på en turnering, så like och bara prenumerera. Likea. För jag vet att du redan prenumererat på min kanal. Ja. Om ni vill ha någonting för 500 weebucks, så att det är bara att likea och prenumerera. Och stå på din sista och allting. Vilken värld är du inne i? Min, för jag just nu kör jag värme upp bara. Men du kommer inte få någon mobil. Jag ska jag bara. Du får ha mobil, men förstör ingenting då. Nej. Det kommer jag inte göra det. Vem är sen Liam? Tja, jag bygger där utanför. Klockan 3. Jag skulle kunna. Jag kan inte idag. Tyvärr, okej. Rasmus Bohilin. Tja, välkommen German. Jag vet inte. Det blir någon turnering. Ni kan vinna 500 V-bucks. Någonting items. Så kan ni vara med. Tron 1, välkommen till streamen. Hoppas allt är bra med dig idag. Glöm inte att like och prenumerera. Om du vill vara med på här turneringen, så är det bara att like och prenumerera. Ska du gifta folk? Ja, jag kommer gifta folk. Det är vinner kommer jag gifta. Så ja. Vi kör vid 3:30. För det är för tidigt att köra 2:30. Eller 3. Ja. För folk slutar kanske vid 3 och sånt där. Jag fick sluta typ 15 minuter tidigare idag. Gifta mig, please. Men jag kommer gifta dig om du vinner turneringen. Så jag kommer gifta dig. Jag kommer köpa 2800 V-box idag. Eller vi kommer köra till ner klockan 3:30. Men jag kommer gifta er när jag får mina V-bucks. Min pappa måste hjälpa till och hjälpa mig för V-bucks. Men kan inte spela, please. Men vi kanske kommer göra en ny turnering typ senare, eller kanske. Vi kanske gör 2 turneringar. Kanske imorgon med. Om man får mer V-bucks. Jag kommer på fredag kommer jag få 300 V-bucks gratis på save. Så kanske jag har typ 500 V-bucks kvar imorgon. Så vi kanske har en turnering imorgon. Eller kanske på fredag, jag vet inte. För det är torsdag imorgon. Just det, på fredag kan jag göra, för jag har studier på fredag. Ja, samma. Custom creative eller turnering eller? Ja, det blir creative för det blir bara 16 personer. Om ni ska vara med på turneringen, då ser ni like och prenumerera. Vad blir det för turnering? Jag vet inte, ni får rösta i min chatt. Det blir inte combo i alla fall. Det blir inte. Kan ni inte köra att idag kör ni 2 vinnare eller 2 vinnare och 2 vinnare på fredag. Men vi kommer köra med 9 personer imorgon också. Vi kommer köra nya. Men alltså, vi kommer köra
här turneringen, vi kommer köra turnering imorgon och idag. Eller fredag och onsdag kommer vi köra turneringen. Om ni ska vara med på turneringen måste ni likea och prenumerera. Glöm inte att likea. Det måste ni göra också. Vart är du ens? Jag vet inte, jag är någonstans, jag flyger runt. Ja, där är du. Där är du. Kom hit, vi bygger här. Vart någonstans är du vägen? Jag kan inte bara spela på fredag. Men jag kommer köra en turnering, för jag har faktiskt, jag funderar på att köra en turnering idag. Och då, jag går hela dagen idag. Jaha, där. Det kommer förstöras om du gör så. Vänta. Så. Vem är det här? Det är min brorsas kompis. Ja. Han lämnar. Jag ska precis kicka honom så jag lämnar honom. Här, det kom. Vänta. Ja, jag skulle göra så här. Det nå, jag skulle göra så här. Titta så här. Det kom till mig. Skådturnering idag. Och jag är klar. Jag har vattnet. Nej! Var tog du vägen? Det här. Jag kommer upp till dig nu. Ja, jag står där borta och väntar vid plattformen. Nu börjar jag lagga. Det är inte nice. Vad är här nu? Vilken tid blir det? 3:30 har jag sagt för typ 5 minuter sedan. 3:30. Vart tog du vägen, Dino? Det här. Vad är det här? Jag ska köpa ett skin i item shop. Idag. Det är på lördag kommer jag få mina WeBucks, så jag kör på turné på lördag så jag vet inte. Få 300 gratis WeBucks kommer jag få gratis sim 16 på streamen. Showface Jules. Välkommen till streamen på Saltbronny. Legend är du att du skriver showkungen. Vi kan köra på fredag och sånt där. Om ni vill vara med på turneringen då är det bara att like och prenumerera. Men vi kommer köra turneringen idag och på lördag. Jag får mina 300 WeBucks på lördag. Så men om jag går in i save 3 dagar då kommer jag få mina 300 WeBucks. Hallå Ninja Pannkaka. Ja. Vill du vara med på en turnering? En turnering. Visst. Vad för? Då måste du likea på din rep på min kanal. Skulle du kunna sänka din mic lite? Är det här bättre? Ja. Vad är det på YouTube? Ja, på YouTube. Jag är live på YouTube just nu. Okej, vad heter du? Jag har 7 tittare just nu. Dino Melasak Svitkovic. Jag kommer kicka dig. Nu kommer alla gånger du då. Så ditt Fortnite-namn det här är... Ja, Dino Melasak Svitkovic. Jag lämnar för att det är en kille i vår lobby som... Tjo Liam, välkommen till streamen! Hoppas allt är bra med dig, Liam!
9 livestreamen. Legendary 9. Okej, jag lever. Vad är det för turnering? Jag vet inte, ni får bestämma, inte kombo i alla fall. Vem är det här Vinski 2K, vem är han? Ja, det är min framtid. Hallå? Om man ska vara med på att turneringen måste han like och prenumerera på min kanal. När är turneringen? Turneringen är vid 3:30. Vi kör shoppen. Dino sparar 500 e-bucks så kan du köra en giveaway. Jag kommer köpa det här skinnet då. Det här skinnet kommer jag köpa idag. Dream kommer jag köpa. Ja, den är jag. Jag kommer köpa den idag. Nice. Dream. Vi ska shoppa, okej. Men då... Hallå, kommer du göra en custom? Nej, creative. Jag kommer snart. Kommer man vinna något? Ja, 500 e-bucks. Valfritt i itemshoppen. 500. Ni får vänta. Ni kan vänta lång tid för att det kommer mer 500 dator i itemshop. Just nu är det bara en eller två. En wrap som är snygg. Ja. Men ni får välja någonting med 500. Okej, okay, valfritt. Ni kan vänta de här 200 saker. De ska ha 200. Nära, 200. Men visa hela shoppen. Okej, okay? Då börjar vi här. Det här då. Det här. Alltså här, alltså vad lite som det här Mon Bounce. Och så Commando. Då har jag den. Det här. Dino, skriv inte mig RPG Itershop. Nej, jag har inte gjort det. Jag har Jamie 69 här. Så är jag tillbaka nu. Jag tycker man jag kan få det här också. Det är inte så. Jag tycker det är lite snyggt om den här bygger krämmen fast 1000 wheelbox för det där då. Aj, alltså. De här, det här skinnet. Jag tror det är ett nytt skin faktiskt. Det här då. Ja, det finns inte. Det såg nice ut, men är den ful? Sen är det här då, med den här backpacken. Det här glider. Det här glider. Och det var det. Och sen är det här. Här glider. Den har jag redan. Dream skin som kommer jag köpa idag. Det här skinnet. Det här är ganska snyggt. Tycker jag i alla fall. Pickaxen. Wrap. Ja, det. Och det här är jag inte köpt idag. Ja, Ej, 64-65 surs. Då ser jag inte mycket för det. Vi är 5 ifrån 470 subs. Kör turnering om 30 min. Vi kör turnering om klockan 3:30. Kan vi gå in på ni får spamma med min chatt. Men inte just nu. Sen. Denno, ja. Kan vi gå in i kreativ? Inte nu, vänta. Vänta lite så på. Nej, jag tror det är ingen. Elvin Lindqvist. 3:30. Om ni ska vara med på turneringen måste ni like och prenumerera om ni... Ni måste like och prenumerera för att vara med. Kan jag...
en stor boll. Kan du länka? Ja, gör det. Det är det här man kan rusta. Är det sånt där XT man kan rusta? Så om du kan länka det i min livechat, då kan du... Om du kan länka vad ni vill köra. Någonting bara. XT, länka den där saken. Länka den där saken i min livechat. Kan man inte få... Ska man få 800 Weebucks? Nej, 500. Någonting i 500 i itemshoppen. Någonting i 500. Så om ni vill köpa någon av de här... Ni behöver inte köpa de här. Ni kan vänta. Ni kan vänta tills jag... Just det, jag måste vara vänner i 2 dagar för att om ni vill ha mig. Men om alla ska, då måste alla prenumerera alla kanske. Vi går in i kriget så länge. Vänta, va? Vänta nu. Jag går online snart. Kan du invita mig? Rag 16 King, okej. Jag kommer. Vad gör man? Vem startar jag? Vad gör? Ja, lämna. Mm. Men var det här fel? Nej. Det är nu... Skulle vi lämna? Du får göra en... Stor boll, okej. Okay. Men nu skulle vi lämna, eller? Vänta. Men gör med stor... stor pool. Gör med sån. Och som man gör på dator, eller? Jag kan inte göra så. Ni får spamma i mig själv på mig. Förutom kombo. Ey, så Erik OO! Jag kan göra en. Ja, gör Erik. Tjo Erik! Erik, du får moderator för du är riktig legend Erik OO. Grattis för 649 subs på YouTube, grattis. Vad ska ditt stå, bror? Tjomos... Ja, det är din mons.
Du ska, Erik, du ska stå Zoom Wars. Zoom Wars, där är ett. Tvåan är Building Fight. Building Fight är nummer två. Nummer tre Box Fight. Åh, Box Fight. Det är nog. Det är nog. Jag åker inte och väntar snart. Kan vi gå in eller så skiter jag med mig i turneringen. Men du är inte bara och lämna. Okej. Men vad tar du? Ja, jag lämnar. Erik, sluta spamma, så jag bara din moderator och sluta spamma! Ni ska... Oh my god. Sluta spamma, då står jag bort din moderator. Men kan du göra mig till? Hallå, vad var tre? Tre var box fight. Ett är zoom wars och två var building fight. Sluta spamma, kör bort er moderator. Vad skulle ditt sista vara? Box fight. Det är Erik spammar i chatten. Gå in och rösta på den. Gå in och rösta. En på boxfight. Tre på boxfight. Fyra på boxfight, en på Zoom Wars. Det är fyra på boxfight. Och det är en på Zoom Wars. Hallå, jag vill Zoom Wars. Och jag får man joina. Ja, man får joina om man prenumererar och likar stream på min stream. Man får vara med om man likar och prenumererar. Kommer vi vara 16 pers? Japp. Nice. Nej, jag åker inte att köra. Nej, vill du inte vara med på turneringen då? Nej, jag pallar inte. Okej. Ja, hej. Ni är inne på stream. Det är klart. Jag har köpt. Jaha, okej. Aj, men jag ska gå och fixa upp så jag kan streama nu. Okej, ha det bra Erik. Lycka till med streamen. Invite med Rage 16 King, okej. Shoo Blue, välkommen till mig, hoppas att det är bra med dig. Där är han. Jag ligger bara public liksom. Men det finns only. Det var att jag inte var med. Kommer ha en på din livestream nu, men ska bara fixa upp mina såna grejer som streamen starting soon. Ah, okej. Okay. Erik, kan du spamma den där så folk kan invite mig brush.
Men det är bara join mig. Erik, länkar den där saken. Man ska fixa. Länkar du länkar den? Okej, bra, tack. Gå in och välj vilken var vi kör på turneringen. Gå in och rösta. Det är 4 på boxfight och 2 på Zone Wars. Gå in och rösta. De som inte har gjort det, gå in och rösta. Sen typ lite senare då. Enkelt att fixa mig. Vad ska vi göra? Köra. Men gå in på EGO där han har länkat. Gå in och rösta på den. Gå in och rösta. 5 på boxfight och 2 på Zone Wars. Leon. Tja. Vill du vara med på turneringen? Ja, jag hoppas att jag hinner. Jag vänder. Jag var typ blå, fan vill du vara med? För jag har innebandy träning med honom. Jag vänder när den börjar. Jag kanske kan vara. Vi ska börja 4:30. Jag vet. Ej, 2466 upp, tack så jättemycket. Om ni vill vara med, like och prenumerera. Om ni ska vara med på turneringen. Tjo, lill Ludde, välkommen till streamen. Oh my god. Varför funkar det inte? Jag lägger för ett sång, ska få Kajana och ska fråga om de vill vara med på turneringen. Kan jag joina? Min epic. Min epic är där Jexi spammar. Där min, det är Jexi och Liam skickar. Jag gör det. Vem är här Secret Frogs 12? Det är jag. Vem gör? Jag är inte på min stream. Ja. Ja, alltså, är du som heter JT? Ja, jag såg att du likat. Eller jag subade för länge sedan, jag bara bytt namn, jag hette Jim Showster förut. Lia, tittar du på din andra skärm? Ja. Okej. Det är där jag såhär, jag kan såhär kopiera allt om jag ska såhär skriva något i chatten. Så det är mycket enklare att skriva någonting. Lia, jag kommer köpa Dreamskinet idag. Nice. Jag kommer köpa 2800 V-bucks. Jag har den dreamskinnet. Nice. Jag köpte den första gången. Jag kommer snart. 110 kommentarer på 34 minuter. Vänta, Mimmi om jag ringer, kom snart, vänta.
Hallå. Jäklar, nu är det många som har att. Om ni har Twitch klien och 13 likes då. Om ni vill vara med måste ni likea och prenumerera upp på min kanal plus ni får vara på en turnering. Det är nog då 12 likes och 6 personer. Ja. Nej, då 13 likes. Dino, vill du ha köra med en som har 29 000 någon dag? Ja, okej, okay, ja. Vänta. Ej, det är nu, jag kommer snart. Jag ska bara uppöva lite. Nej, men lämna inte. Okej. Och det är klart, nu är Jonas 2 precis. Hallå, kan jag vara med er och spela? Ja, om du prenumererar på prenumererar och likar min stream på min kanal plus om du får med på en turnering. Vad för turnering? Vad handlar turneringen? Min turnering. Men Dino, kan vi inte bara gå in för jag måste uppvärma? Ja, vi kan gå uppvärma. Vad handlar turneringen? Frosty Bot 64 dog follow. Hallå, eftersom att vi kommer förmodligen köra boxfight kan vi inte köra lite Soul Wars nu och värma upp lite så. Om ni går upp lite längre upp där så är Erik och då kan ni... Bra, jag lämnar. Vänta, jag kan kolla om jag kan ta den här länken. Men vad handlar turneringen om, Dino? Det är folk som har röstat på boxfight, så det här max boxfight. Men om ni så det kan inte prata. Ja, det är du, lille Ludde. Jaha. Kopiera länk och sen klistra in. Jag tror jag gjorde rätt nu. Ja, jag klistrade in den här vote. Ja, bra. Gå in på den länken som Liam gjorde. Gå in på den länken. Och rösta. Gå in på Safari, då hittar ni det. Om ni går in på Safari så hittar ni det där. Och så där kan ni rösta. Gå in och rösta. Nej, men om du redan röstar kan du inte göra det. Det är 5-2 till boxfights. Jag vet. Det är 5 på boxfight och 2 på Zoom Wars och 0 på building fight. Alltså Dino, jag är ledsen men jag kan inte döpa om ditt namn till så du får heta Dino suger. Men jag kan faktiskt inte byta. Det är PC. Nej, jag kan inte. Jag byter Liam är bäst. Jag vet. Men alltså det går inte. Det är nog fel Fortnite. Det är nog vad annars funderingen om. Jag vet inte, ni får rösta. Frost is down, hallå? Nej, det är nog vi går in och kör lite. Jag har inte kört någonting då. Vi ska gå in nu. Vänta, vem är det här? Frosty Stone, om du ska vara med mig. Jag kickar. Fan, pratar ju inte. Okej, tryck med dig alla då. Tryck, Ninja Bagolga, tryck med dig. Okej. Är det här alla till turneringen? Nej, vi kommer flera. Klockan 4 börjar vi. Nej, Messi, du får på ner. Vi kör 4 av 10, jag vet inte. Nu snur vi bara 7.
Vi måste vara flera. Kan vi inte köra fyra? Kan vi inte ta fyra? Fyra, fyra. Men vi måste ha typ 16 personer för att det ska bli spännande. Ja. Jag tycker att vi kör klockan fyra i sådana fall, ja. Jag har fan typ 300 vänner online. Är jag 500? Jag har 5 miljarder när jag ska vara. På vad då? Friends. Fortnite. Jag kan... Ja, här är jag kan... Ja. Alltså det är fett nice med en extra skärm, för då kan man så här kopiera. Annars måste man ha mobilen, då kan man inte kopiera. Det är fett tryggt. Och om man vill kolla på YouTube. Vad vinner man? Elis Sundberg, man vinner 500. Vad satt ni ens på? Man vinner 500 V-bucks. Var flytt i itemshoppen för 500 V-bucks. Så om du vill vara med måste du like och prenumerera. Och ni sätter inte på såhär 5000 värdar i den här. Men jag har satt på boxfights. Jag satt på The Set Zone Wars här. Vi kör The Set Zone Wars på. Nej då, vi ska köra Zone Wars nu för att vi ska köra boxfight sen. Och vi har 15 likes. Och vi hade 13 just nu förut. Eller 12. Så glöm inte att prenumerera också. Glöm inte att prenumerera. Då får ni också. Och ni subbar får ni också vara med på turneringen. Det måste ni göra. Miss inte och glöm inte att... Åh, jag fick en combat. Ja. Inva vill vara med. Okej, det är bara jag och Noss. Fan, fort. Svinfort för den här. För att folk kommer jobba med världen som inte har någon mic. Då kommer inte, då kan inte jag kicka dem för att det är en bugg. Ja, nu ligger privat. Hallå, CCF, hej. Jag ska vara bra spelare när jag håller på att invita folk. Hallå, CCF, hej. Nej, men nu pratar... CCF pratar inte. Vi kommer lämna världen. Vi kommer lämna. Åh, det är som stormen. Det här är det turneringen som ni vet. Jag vet. Det är bara för uppvärmna. Vissa. Alltså, det är alla på mig. Jag håller på. Va? Hur kunde han överleva? Shit. Åh, oh, det där var fett nära! Tänk om jag hade nu. Jag ska köra turneringen då. Solos plats från Cash Cup idag. Vänta, vi har redan... Vill... Vad vinner man? Eller innan vi... Oh. Alltså, hur många är det kvar nu? 5. Var det du som dödade mig, Dina? Nej. Blåget tar jag! Blåset tar jag idag. Jag tror man måste ha mick enligt Dina. Jag kommer lämna för blå för tror jag. Livade du? Nej, måste man ha mick. Ja, annars blir det inte kul. Då kan man inte säga om man vinner. Jag vet inte vilka skins jag har. Jag måste höra på det. Men vi kan försöka, du får vara med en dom alltså liksom. Det blir svårt att prata. Men om det ska vara flera matcher samtidigt måste man ju ha fler mappar. Det kan man inte ha på Nintendo. Min mic... Kör på Nintendo? Det är två stycken som jag kan inte prata. Mm. Jag vänder. Jag har aldrig sett någon som köper Nintendo. Men man kan ju snacka i DC kanske.
har DC. Jag har DC. Ja, det är klart. Så klart. Okej. Öppna Discord. Jag är inne på Discord. Men Lilludde och Elin... Han skrev att han kunde snacka i DC. Har ni Discord, skriv jag i chatten. Då kan ni prata på Discord istället. Om ni har. Men du måste alla andra också ha Discord. Nej, jag har Discord. Jag kan prata om det på Discord. Ja! Länka, men okej. Länka på DC. Okej. Det här är min DC. Jag kanske kan länka din DC till då. Får jag vara med? Inte prata. Bara DC. Ja men min DC heter det här då. Det där är min DC. Det går lite långsamt för mig. Ja, om du hade en DC. Men kan man... Men Dino, kan inte du göra en sån här... en sån här sak där man så här... Jag vet inte vad det heter. Okej, vänta hörni, vänta streamen, vänta. Jag ska vara ett en kille. Åh, vad tid det tar, det är jättelång tid. Ja men, tournament va? En tournament nu? Och jag 69 personer som kom in på min stream på helt random. Kan någon länka? Min Discord är det här. Oj. Min Discord är Dino hashtag 5674 min Discord. Leo King, vem är du? Nu är det många som joinar. Om ni ska vara med måste ni prenumerera på min kanal. Jag kommer kicka några nu. Men ej hörni, vänta, jag kommer snart. Ja, det blir snabbt nu. Snabbt höra. Det här är min Discord. Det där är min Discord. Jag ska stå om ni vill vara med. Gå in på min Discord. Ja.
my god. Om ni vill prata med i Discord så kommer jag göra en Discord-grupp. Jag vet inte om man länkar Discord. Oh, jag hittade! Edino, tack att du skrev det där. Nu kan jag kopiera länk. Jag tror att det där är din länk. Passa. Jag tror att det där är Dinos länk. Jag tror det. Ja, där! Det är Dinos länk, det är Dinos länk. Yo, Dino! Vilken match, man! Dino! Vad är det så... Är jag inne i din Discord-server, eller? Nej, jag vet inte. Vänta. Alltså, man typ måste adda för att... då kan, då Dino, ska man, kan då du kan invita mig till... Vänta, jag visste inne i din Discord-server. Det är inte min röstsamtal. Dino! Du måste göra min röstsamtal jag är inne i nu. Oj, det är klart! Där var det många kronor. Jag tror jag gjorde det. Jag ser ju nu. Hallå, ska du säga fej? Hej. Du gjorde oss förut. Dino! Dino, jag visste mig din vad heter det, diskussioner. Elvin Lundqvist måste subba och likea för att vara med. Turen ska börja nu. Ja, jag vet. Men vi kör om några minuter. Kommer ni köra flera? Ja, vi kommer köra flera. Eller om du ska vara med måste du like prenumerera. Mm, vad är det? Åh, de likes på streamen. Det är ingen inne i Discord som snackar, tror jag. Jo, vi är fem i Discord som pratar sen. Ja, men det är ingen som pratar. Har gjort, okej, bra. Men det var med det där skit, jaha, det var Ninja Pannkaka som har gjort det. Ja. Men önskar ni vart jag går in på Twitch. Vad heter du? Jag glömde vad heter. Vad heter du? Jag gick in i streamen på Twitch. Vänta. Jag ska bara invita dig. Elvin Lundqvist, vad är din epic? Jag joinar snart. Vad är din epic då? Vad gör han? Jag. Nej. Jag är kritiskinnat. Discord, eller vad heter han? DK Stream? Eller... vad heter han? Arebare är ju nu. Hallå, Arebare? Leon! Ja, hej. Ja. Leon, varför är de här två? Vad heter du på YouTube? Nej! Arebare. Vad heter du på Discord? Men kan ni vara tysta? Vad heter du på Discord, Arbara? Eller på YouTube? Tjo, Isak Gaming, välkommen till streamen.
Dino! Ja. Varför frostar man och frostbott? De var skitkaxiga när vi körde den där 4v4v4v4. Vi hade mig på det i... Okej. Vilka lever? Ninja pannkaka. Ja, tack. Och det är Blue. Okej, jag klippte det. Så Blue, du kan ju undra på Discord nu. Visst, jag hade ju den här kv-hjälten. Det där är... Nej, just det, det är inte Discord. Hörni, gå inte in på den där, gå inte in på den där. Jo, kanske jag ska lova det här. Vänta! Jo! Gå in på den där om ni vill adda Dino på DC. Vem vill ladda mig? 5-7-0-7 Discord 5-7 Okej, nu ska jag köra tryor. Förra gången ringde Vil med mig. Där hittar det. Det känns ju bra att det är nästan inga bra här, känns det så. Vad fan spammar alla mig med stinkbombs för? Åh, oh, jag ramlade nu. Alla är för fega här. Oh my god, vem är de mot dig? Har det ingen fega? Säger du. Nej, det är inte fega. Spraya, men chumgun. Och skjuta stinkbombs. Ja, men den där pannkakan. Yes, I know. Jag försöker bara dreamskinna. Jag blir mest slut nu. Han dör då. Eller 220 år, ja. Är det verkligen rätt? Ja, där. Varför har du döpt inte it? Just det, jag hade tre HP och jag hann dricka chaggag. Jag fick lära sig lite mer. Men du får göra något, tror jag. Turneringen snart, för det är ingen knappt som jag är när längre. Ja. Det är nu jag döpte dig till Dino är bäst. Vilken? Ja.
efter nu. Åh, jag klappar alla. Dino, kan vi inte starta turneringen snart? Jo. Det hände ändå inget mer. Nej, de kör lite sånt först lite. Nej, gör det. Vi kör klart de här ronderna tills det blir 10 ronder. Alltså, vem är det som är över mig? Vem är Dino? Jag tog hela lobby. Bro, jag klappar alla. Vem är han? Off. Du är som över mig som är så fel. Dino, är det du, Dino? Nej, det ska jag ta. Vem är det som är mig? Jag kan inte, jag vill på fan, men det går inte att spamma på mig. Om jag tar han, då tog jag halva lobbyn. Vi kanske boxfight. Det här är inte så mycket uppvärmning tycker jag. Jag vill köra box-PVP. Vet du hur många röster du har med? Bara du måste gå in och bara gå in och rösta. Vad? På i min chatt. Rösta vad? På en sak. Ja. En sak. Krulink i den. Ja, jag ska göra det. Ja, gör det. Ja, då går jag på min chatt och kollar om de skriver i chatten. Ja, jag kan inte nu det. Det är 2000. Jag länkade den. Gå in och rösta. Jag skiter. Jag ska bara dansa tills det inte kommer. Om ni inte redan gjort det ska ni göra det. Gå in och rösta. Det står 5-2 just nu till boxfight. På turnering, vad som ska hålla på turneringen? Dino, vad då vad som ska vara på turneringen nu? Nej, ja. ni får rusta på min köra på turneringen. Box till bilet. Alltså, Crowstone bara campar. Alltså, Dino, vad då? Vad menar ni med att det så här om ni ska rösta måste ni gå in på Safari och rösta. Då kan ni länka. Så vi är två röster på Star Wars. Är det bara vi som ska se turneringen? Alltså vi här. Ja. Star Wars, det är två på White. Men fler kan jojna sen. Boxfight är det fem på och Star Wars är det två på. Åh men nej, om vi kör inga fler om det här. Billing Fight är det noll på. Boxfight, Dino, jag kommer rösta på boxfight, okej? Okay? Men gör det då. Efter min fight. Dino, jag tog hela lobbyn. Alla här! Jag har busset här! Get in! Jag har dödskopat! Ja, men Dino, på boxfight kan vi inte köra typ den som har vunnit mest av 20 runder? Efter turneringen, jag vet inte vad. Nej, jag har slutat och säg så. Annars kikar jag, annars vill inte du med på turneringen. Dino, det var Frostol, det var han som var taxi förra gången och var dum mot dig. Nej. Nej, jo, när vi körde 4-4-4, sen jag och Liam, vad heter det? Hej, kan jag vara med?
Du får vara med om du likar och prenumererar, Ville. Om du likar och prenumererar, då får du med. Dino, jag gjorde en full 60-dagskap på den där frostzonen. Varför ljugar du en 360 no-scopa? Inte 360, jag hoppade upp och no-scopade från Frostone. Vem späckade du Frostone? Ville, om du ska vara med måste du like och prenumerera på min kanal. Dino, vad du ljuger. Dino, och tittar du inte på Frostone? Vem tittar du på? Späckar du? Jag späckar han som, ja, han som du dödade. Om ni vill köra boxfire måste ni rusta på den där länken som Broslim jag har gjort. Vem är det som späcker mig i Royal Knights? Kan du inva? Okej, kan jag lägger bara friends only. Så, det bara gör. Kan vi inte köra, vad heter det, för klockan 4? För jag kan inte Klockan 4 är om 15 minuter. Ja, kan vi inte starta ska då? Ska ni pusha eller? Men Ville, det är jag innan bara. Dino! Ska ni pusha en gång, fan? Ja, vad är det? Dino, kan vi starta den snart? Eller börja köra boxfight snart, eller turneringen? Vi ska köra turneringen sen. När sen då? Vem är Gabriel? Att nu ligger jag privat. Ville, var det? Hallå, Ville? Men hallå, när hallå. Senare då? Vem är smittig? Jappe! Ville! Ville! Du får vara med på turnering om du prenumererar och likar min tjej för att vara med. Ja, jag ska göra det nu för jag fick det där. Men svenska korven, jag är nås. Dino! Ville! Så nu vet inte hur rustar man, sa du? Ville! Lea, kan du rusta? Kan du länka den där? Vinner man, kan man vinna något eller vad? Ja, man kan vinna. Jag kommer ge en 500 V-bucks. Någonting i valfritt item shop för 500 V-bucks. Max. Kommer du? Ville, det är jag, Ville! Ville, det är jag! Dino, jag ska invita Dino och Nio så att de vinner. Nej, Ville. Inte sånt där. Ville! Va? Varför? Dino, varför? Jag har chatten heter Willy Smöller nu. Nej, vänta! Dino, jag invitar Dino Nio som de... om de... Nej, jag vet inte vad om de vinner i... Jag vet inte, jag vet inte. Vad varför? Jävlar, finns vad jag nu. Men va? Dino, de kommer lägga inte prenumerera. Och sen när de vinner kommer de... Då ska du gifta mig. Då kommer jag gifta till mig. Ari, jag vill inte. Ville! Okej, får Freezy vara med Dino? Nej, han har bara dig mot mig. Jag spelade man precis i... Jag tog det 5 gånger. Han tog mig 8 gånger. Ville, vi ska ha en Dino, du svarar inte på en fråga. Jag vet inte vad det är. Vem är det som campar av mig? Kom igen. Lina. Jag kommer så. Men nu är det. Lia! Vännen glitt. Liam! Dino, hur rustar man? Men, gå upp längre upp i chatten. Ja, är det Discorden eller? Nej. Där är Discorden. I min chatt. Ville! Snap 2. Arvid! Nej, det kommer bli Icarus. Ja, tjena! Men kan du joina Elvin? Komma. Men det var ju fattig röst. Åh, vänta, Dino, uppe i diset. Vad står det uppe i din chatt? Kattelös jag har. Okej. Men vi kommer köra, de har redan rustat på boxen och så. Tjena Noel, Magnus, Samarka och Trimen. Åh, här Dino! Om ni vill vara med på en... Boxfight. Om ni vill vara med på en turnering. Så är det bara att likea och prenumerera och adda mig och för att vara med på turneringen så ja, det är bara att göra det. Hugo! Dino, kan vi inte starta boxfighten nu eller? Nej, snart, klockan 4. Men den här börjar, jag har turneringen börjat.
Adina, hur lång kommer turneringen vara? Jag vet inte, det är som någon vinner. Hur bedömer du liksom? Jäkla 9 på boxfight! Då blir det boxfight! Ja, jag valde också boxfight. Men Dino, vi kör så här. Ska du köra, du får välja. Vi kör till kanske först en 20 vinst eller något sånt. Men vad händer om du vinner, Dino? Vem ska gifta dig, eller va? Ja, men jag kommer inte vara med på sändningen. Varför? Men för då blir det, för det är jag som ska gifta er. Ja, men du kan fortfarande vara med och göra det lite svårare. Så om du vinner så behöver du inte gifta, fattar du? Men jag är sämst för jag bara köper. Men okej, jag är med. Men vi kommer köra flera gånger. Om någon vinner till exempel. Vad ska vi göra? Kolla, om jag vinner. Men Dino, vi kör först inte 20 vinster. Nej, inte 20, då blir det 10. Va? Inte så? Okej, det är 10 vinster. Men hur, vi kör. Först en till 10 vinster. Dino, kan vi köra nu? Dino, jag lusrade dig i luften där. Hallå, vi kör nu. Nej, inte en av dem. Gucci gäng Adrian. Vad vinner man om man vinner turneringen? Man vinner 500 e-bucks i Itershop. Och jäkla många. Jag fick inte ville. Nej. Vad fan inte du ville? Vem är Lotta Andersson? Nej, jag är Aura. Ja, jag fick Lotta Andersson också, 37. Om alla ni ska vara med måste ni like och prenumerera på kanalen. Nej! Fan! Så är det inte, annars kommer jag lämna och inte köpa mig igen. Okej, förlåt. Hur är man med? Man är med om man prenumererar och likar streamen. Det är det enda ni behöver vara med om ni ska vara på streamen. Kan ni se Dino, kan vi köra turneringen eller? Klockan 4. Det är 4. Men vad, oh my god, jag vill att Dino nya spelar med mig. Jag skulle få vara Dino. Ja, du kommer ihåg Basti? Ja. Ja, jag dödade Dino eller Neo på den kastan. Men alltså, det här är inte turneringen ens. Jo, det är visst en turnering. Inte det här. Det kan invita Adrian Loll. Ja, det är du Adrian Loll. Ja, förlåt. Ja, men just nu, alltså det här gamet, är det turnering nu? Nej. Adrian Loll är bra, det blir Zoos. Alltså Zoos, Dino, varför kör ni den här Zoosen? Den är skitjobb. Ja, sitt ner. Alltså varför använder den här Zoosen? Det är perfekt vapen. Min första kill på det här gamet. Dino, vad kommer det vara för game, eller game mode sen? Boxfight, för alla rusar på boxfight. Okay. Då ska jag nog köra på kontroll. Där vill vi vinna där. Jag vill upp. Kan någon länka där saken? Fan. Var det Liam? Brotslim, hallå? Vad är det? Nej, brotslim inte till mig. Alltså, det är en snubbe som är toxic.
hatar dig. Men varför får inte Dino Nio med? Dino! Ja. Min vän, han är tier 999. Åh, oh Dino! Åh, men... Dino får min vän som är tier 999. Dino, han är tier 999. Nej, du startar till ni. Kan du gå tillbaka till lobbyn och starta för man inte kan göra det skiten med? Ja, jag vet. Jag ska göra det. Dino, ja, Dino ska vi inte säga nu. Efter nästa... Hallå, varför campar alla? Sluta kämpa! Rada varandra. Men jag... Hur ska jag komma till Lia här? Jag ska komma till det, men jag kan inte. Det är fotbollskinnet som kämpar. Han bara brygger upp. Jag vill bygga upp till han. Är du låg eller? Nej, inte så. Ja, den är låg. Ja, nu. Check in, hur ser det ut? Jaha, det ser så okej. Oj, jäklar, friar! Du har ingen hopp eller? Det ser ju! Han har Tommy Gun, så... Herregud, vad långt! Åh, han kan inte komma upp! Han är fight. Han har slut på mät. Va? Ja, oh, han har slut på mät. Och han har ingen impuls. Det är nog för helvete. Nej, förlåt. Åh. Nej, jag sa sprida bara. Malcolm, du kan vara med om du likar. Och prenumererar. Hallå, ska vi starta om creative nu eller vad händer? Men nu får jag ut en skin combo. Alltså det känns så, jag kommer nog vinna. Det spring till det ring. Oj, hallå? Hallå? Hej. Här var väl många. Jag ingen kommer tillbaka. Ingen kommer till den andra. Prenumerera på min kanal. Alltså, jag har redan gjort det. Men ni kickar mig från party. Vem kickar? Me too. Jag blev också kickad. Eller den som var partyleader. Ja, förlåt. Jag blev också kickad. Vänta, vad fan. Men om ni söper upp min kanal, då kan ni vara med. Alltså, jag har redan gjort det för länge sedan. Okej. Jag gjorde det för jättelänge sedan, men... Nej, alltså, ni måste prata med oss för att också få med. Ja, men what? Då måste man ju gå ända tillbaka till party. Men vi kommer lämna, jag kommer lämna Creative, vän. Alltså, inte så på min kanal, kommer inte vara med. Eller vad är det för tjänar ni kör, så att man vinner pengar? Jag vinner, ni vinner 500 WeBucks, någonting valfritt här, 500 WeBucks. Oh. Men jäklar, vad friar mig, mag på. Ska du bjuda in mig till party? Men jag kommer göra en ny lobby. Men ska du göra det då? Göra. Snart. Ja, bra. Men det är jag som gör en ny lobby nu. Vänta, men ska man lägga? Lämna ni, vänta. Men jag kommer göra en ny... Hallå, hörni? Hallå? Jag kommer göra en ny lobby. Nu, för vi ska starta turneringen nu. Ja, inte en till efter den här ronden, efter den här ronden. Jag har lämnat nu, jag väntar på er. Ta det lugnt, jag är snart inne, okej. Ja, Dino, jag lämnar också. Dino, var kvar i den lobbyn, du kan bara kicka alla. Så är det som inte... Vi gör en ny lobby, det går snabbt. Jag kommer kicka dem så inte du ser på mig igen. Dino, jag tror bara att likea är min kille. Dino, jag kommer inte kunna joina, vad heter det dig? Vad är det då? Hej då. Ja, men gör det nu.
men det bara joina mig, det bara joina mig, det bara joina mig, det bara joina mig, joina mig, joina mig, ej. Nice, själv så det var man första. Tjena, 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 Dino. Men tjo. Nu jävlar kör trial kommer. Det kommer bli boxfight, för alla röstar på boxfight så det blir boxfight. Va? Röstade alla lite, jag var inte med då, men röstade alla på boxfight? Mm, så. Jag vill ha. Vill du ha den? Men Dino, hur ska jag liksom... Liksom, det blir ju så. Hur utser du vinnaren? Hallå boys, Ninja här. Ninja här. Nej, Malcolm. Ja, absolut. Så, vad sa du, Dino? Vad ska jag? Dino, hur många finns det? Vem har fått att få vinna? Kan inte joina för att det är någon bugg i Fortnite. Vem är Tom XX? 70. Sen? Vem är XX Tomten XX? Malle! Ja? Vem är Lotta? Varför invitar du inte mig? På min kanal, så jag får... Du sa inte det? Vad sa du? Jo, jag sa det. Och du kan inte ha det. Jag lämnade innan, tror jag. Vem är det? Theo, du måste gå in och prenumerera på det. Typ inget, det är ingen bra person här. Det är ingen bra typ. Kom då! Det är mycket bra spelare. Du klappar alla. Jag bara för att sitta på grejen, bara för att sitta 8 timmar idag. Theo! Ja? Gå in över gameshot så kan jag snacka vad man måste göra för bomba. Jaha. Folk är bättre än mig. Nej, det går inte att gå in i t-shirt. Men du måste gå in på den här ytet Dino och prenumerera och likea. Nej, Dino blir någon sorts fiskovis. Ni kan bara skriva Fortnite license så kan komma upp. Ja, och så... Men Dino är svenska, vill ni vara med på en turnering? Men Dino, kan du få röka Liam? Kan du få in den länken i min chatt att de ska rösta? Till vad då? Till rösta? Ja, till rösta. Rösta på vad då? Okay. På några saker vi ska köra. Det är boxfight. Det är Zoom Wars eller är det building fight? Building fight. Men Malle, vad är det? Boxfight har redan 9 vad röster. Och building fight. Gå in på min kanal och där kan ni rösta. Gå in på Bror Slim länk. Gå till Safari och öppna där. Sen går ni och sen väljer ni bara. Vad säger du, Raggi? Det är så att man måste läsa mer eller något. 3 på Zoom och 10 på boxfight. Theo, nu ringer jag dig på Snapchat, du får svara. Ja. Jag tror boxfight vinner. Bra. Alla, du blir det boxfight. Så 10-30 boxfight. Ja, det är ingen på building fight. Kanske har lite värdelöst. Kör för boxfight. Det är ingen kan. Ska man en boxfight? Det är ju inte så. Nu är det en versus en, alltså det är alla mot alla. Boxfight. Okej. Ska vi bara köra boxfight PvP? Ja. Då kommer det bara vara en runda. Nej. Vad sa du? Vad sa ni, hörni? Vi ska köra att vi ska vinna fem ronder. Ronder. Vinner. Nej, Dino, 10. Ska vi köra den som vinner 5 ronder först? Nej, 10. Nej, 5 är bättre. Den som vinner 10 ronder först kommer få 500 Weebucks. Någonting. 100 Weebucks. Men vi måste ha er för att få köra Weebucks. Vänta Dino, jag kommer vilja ha den där. Men vad kommer få? Malle, den där frappen i itemshop, Malle. Den är skitsnygg.
Vilka? Vem är Lotta Andersson? Eller Moonbones. Jag kan bara få en kör, den här Moonbones. Annars är jag vän med alla här. Va? Nej, jag har 97 inne på min stream. Jag har 97 inne på min stream. 97, är det raid? 100. Nej, va? Jag 130 inne på min stream. Det är, nej, men det är, vänta, vann? Men nej, det är bottar, det är bottar. Ta det lugnt, hörni, ta det lite lugnt, det är bottar. Det chillar. Varför är de inne? Det är 172 inne på min stream. Det är bottar. Varför de inne? Tomten jag vet X, inte. Han har gjort så att han prenumererar. Det kan vara YouTube som raidar. Nej, men då har de skrivit i chatten. Men det är bottar, jag vet. Det har varit för mig förr. Jag hade typ 300 på min stream. Det är bottar. Dino, ska vi starta nu eller? Åh, 200 tittare Dino har. Ja, det är bottar. Dino, det är femma. Ska vi... Ja, vi startar. Ja, det var jag. Men vem är Lotta Andersson? LOL TV YouTube här. Måste trycka ready. Lara, du är den enda som inte trycker ready. Oh, jag kommer inte att få tänkt det eller jag krossar er alla. Bra. Vänta, alltså ticka en in. Hallå Dino! Det räcker du kommer in på din private, för folk kommer ju jojka. Ja just det, jag måste lägga på. Det är ändå full lobby. Real light! Asna! Om ni ska vara med på turnering måste ni vara tyckta. Men folk kan inte jojna. Om ni ska vara med på turnering måste ni vara jättetyckta. Hörni, hörni, alla tysta, Dino får ju säga en sak. Men Dino, måste, kan man välja att du ska gifta den, om du och jag typ vinner, kan jag säga till dig att du kan gifta mig imorgon istället, om jag vill. Ja. Ja, bra. För jag vill inte ha något av det här items. Jag kan inte fixa. Nej. Jag har buggen, jag kan gissa vem som är. Nej, Malle, det är det som blir gifta med sig. Nej, inte det. Vi kan ta hjälp till box PvP här. Måste vara box PvP. Malle, jag ska redan tänkt det heller, jag vinner. Men Dino, ska du vara med? Gå till Dino. Här är box PvP. Dino, ska du vara med? Akta, hörni, proffs mot, akta! Ingen går in. Alla går in i boxbyrån och ingen startar! Va, alla gick in i fel! Nej, vi ska känna här va? Ingen startar! Dino, är det här du? Ja, kom då. En ska jag unna till. Malom, Dino, vi väntar på en till. Jag vill nå. Men Dino borde inte vara. Jo, men det om Dino vinner. Blir du bottad. Det är bottar inne på min kem. Det är bottar, jag vet att det är bottar. Men när försvinner de? Nu är det 16. Men hörni, jag kommer inte vara med. Eller jag kommer vara med. Jo, Dino var med, Men du kan väl, vad kan du väl, vet du, ge till den som kommer tvåa? Nej, de kommer få köra en duo match med, eller flera duo match med mig. Nej, det får jag shoutout åt mig på YouTube. Kommer man få en shoutout? Ja, du får shoutout. Yes, alltså, vad många bottar där inne! Yes, jag vill ha shoutout. Ja, det är så jäkla många i den här kvittot. Jag svinner rädd! Ja, du... Det är döda Dino! Nej! Morot! Ja, det var jag. Nej, jag är nära. Välkommen till streamen. Är Abbe inne på din stream, Dino? Abbe, han är... Abbe är bäst. Hej, pappa! Hej! Hej, jag fick spela om mamma! Abbe är king, alltså. Jag kan inte! Jo,
Du håller på att spela om pengar! Jag spelar om pengar! Jag spelar om pengar! Jag köper på kasino! Han gör det bara för att han ska kunna spela. Han gör det för att äta McDonalds! Jävligt, det är kungan! 200. Vilken vän? Vem är morot? Det är jag. Vem vinner på morot? Morot är mig. Nej, jag kan inte sikta, vad fan. Blir det någon bugg? Ni får inte svara. Ja, men jag är svin, alltså. Nej. Jag bara sitter där. Varför kan jag inte edita? Alltså jag kunde inte! Alltså den här snubben som bara såg att tåa förra gången på mig. Jag skakar. Vadå, Dino, du ska ju inte dö! Jo, det ska du visst. Alltså, det är fett många, så det är fett svårt. Ja, det är fett många. Jag vill att man ska visst. Kicken, alltså, han är inte min vän. Alltså, alla brinner här, kör på mig. Hela han fattar det. Är Adrian, eller han... Adrian långtid. Jaha, men han dog ju. Hur kunde han vinna? Jag tror att de dog samtidigt och då fick han winnen. Lister, gå, Lister, gå, tyvärr, du kan inte vara med på den här tidningen tyvärr. Sorry. För att... Vi har redan börjat. Vi har redan börjat. Ja. Ja, jag vet inte. Adrian kommer vinna igen. Ja. Jag tror han låg på den här rollen. Ja. Ja. Vart är Elfa då? Han är autilade. Hörrni, alla satt på Adrian när vi... Man kan inte teama mot en snubbe. Jag vet vart den är. Alltså, jag ska köra en turnering av typ om... Ja, typ om man har typ... Ja, Dino! Vem fan har du gjort? Alltså jag känner sig då. Alla bara sprayar, det är ingen som känner en halv färg. Men va? Åh nej! Alla, han kommer röra. Aj. Åh jävlar, jag rådde mig inte bara. Ja. Åh oh, shit. Alltså den här Adrian, men hur kan man ha sådär? Här! Dö! Ja, det är nu, jag bryr mig inte, jag ska inlajka av det här med Dino Nilsson och familjen. Varför då? Det är Dino Nilsson och Adrian. Alltså Adrian är fritt. Lycka till att invita han, det är 60. Men då får jag lämna då.
Nej, jag vill, jag säger bara, om de skulle vara med, då skulle det bli lite alla. Sen kommer jag in. Det känns som att de... Ja, ej! Men ni pådrar någon för det. Ja, det var fan! Det är mörkigt tid. Där, jag nog. Åh, alltså han bara sprida sönder när mord vinner Volko. Jag tänker fiska, jag tänker fiska. Jag kommer aldrig vinna. Jag kommer inte. Gå in i cirkeln. Och sitta och få båda där. Och han kommer vinna, han kommer vinna. Hilo. Okej, Adrian, Adrian Loll vann inte. Ta bort ljudet från, från ljudet. Ja, han vann. Grattis, mord, min, en, grattis för vissa. Alla bara. När man kollar runt så är det jäkligt många. Det är jäkligt många. Ni Adrian Loll på mig. Det är fett många på mig. Den här Adrian Lollo skitlåg. Asså, aj, det är pers överallt. Det var pers. Jag vet inte om man kan vinna det här. Det var tur. Det var det som alltså, var Dino, Dino, vi borde köra den som vinner fem först, för annars blir det asmycket runder. Nej, vi har på fem. Tio. Tio. Kommer tjur, man bara satt i rummet i två. Bara egentligen, det man är bättre om att vi borde köra din egentligen. Ja, vi borde kursa min. Nej. Alltså, där är det lite skills, eller vad? Här är det bara en massa. Det kommer ju ofta på en del. Ja, på din är det en massa med rocket man först på. Ja, men vi kan bara få det. Jävlar. Det ligger bara på någon som får två ställen. Jag vet inte, jag måste säga det. Tjån alltså. Varför tog du fisken? Fabian Lund. Adrian Lund. Han vann. Adrian Lund vann. Igen. För tredje gången. Just nu, om ni undrar vad vi kör just nu så är det... Vi kör, vad heter det? Vi kör turnering och man kan tyvärr inte joina för vi redan har börjat. Vi kommer köra turnering på fredag då. Eller lördag menar jag. Vi kommer aldrig vinna. Men Dino, hur kommer du få E-box? Jag kommer köpa 2000. Och så kommer jag få 300 gratis bilar. Jag vet inte om jag kommer vinna. Ja, men det här hållet är redan väldigt. Ja, men Adrian kommer ju vinna. Ara! Men vad? Vem var... Okej, det kanske var du. Men vem var det som låste micken? Åh, jag skärkade en hyra. Det är Adrian! Adrian, Loll! Det är ditta! Adrian, Loll! Alltså, vi borde inte kört 16, vi borde inte kört det kanske 10. Det blir mycket mer spännande av 16. Och
Det är nog var snubben som skrev att loppa inte så bra. Åh oh, jävlar, jag blev dubbeltimmad på. Men han kommer vinna. Alltså, åh. Vilken level jag är? Det är så jävla tydligt att han blir dubbeltimmad på. Ja, vem ifrån dig är det? Ja, Adrian har vunnit. Adrian har vunnit. Ja, Adrian har vunnit. Men Adrian, han behöver vinna 7 gånger till. Adrian kommer vinna 100%. Han har redan vunnit, han kan bo. Han har 6 fiskar. Alltså, han är redan vunnit. Men han kommer vinna nu. Han kommer inte vinna... Han kommer inte vinna i alla matcher, alla ronder. Ja, han kommer vinna allting säkert. Jag gillar att han inte är så mycket, tror jag. Jag har vunnit 3-5. Men Adrian kommer att vinna hela ronden, tror jag. Det är jag. Jag vet inte, 100% säker. Ja. Han går gånger har vunnit. Han har vunnit 4 gånger. 6 fiskar. Han går alltid 6 gånger till. Om man vinner 6 gånger till kommer han få The Rebox. Eller han kommer att få gifta. Men han kan ju vänta. Vad kommer du köpa till nästa fredag? Nej, men de kommer vinna 500 på fredag och lördag också. Fredag och lördag också? Oh my god. Nej, det är fredag och lördag. Onsdag och lördag. Onsdag och lördag. Men alltså, det är fett många. Det här är omöjligt. Så det är nu vi ska se på lördag, eller? Ja, också. Dino! Aj, varför tog vi boxfight? Dino, får han samma vara med då, eller? De tar upp det. Dino, får han samma vara med, eller? Ja, han får gå på en kanal, ja. Eller det... Ja, jag ska fråga Dino och ni och dem också, eller Maria, så ska jag sådär på det. Ja, men då kommer de vinna, varför? Inte jag heller. De kommer spela på PS4-kontet. Jag vann med att inte ha på PS4-kontet. Jag gillar att ha det här med Edith. Dino, de har inte kämpat för att ni får tillbaka i 3 månader. Ara, han är ju på Edith. Alltså, så blir jag dubbeltiden, alltså. Alltså, vi övrar till slutet. Överlevnad. Jag vet inte vad jag är. Du sprayar perfekt. Sorry, jag var dålig på det. Jag tror Adrian Lolo är den här ronden. Nej, jag sa att det var bra. Jaja, Adrian Lolo. Adrian Lolo kör en kit på 6 i ronder. Vad är Adrian? Malcolm, vadå eller? Han har ju nog här, Axel. Hej, Malcolm. Han har nog bara en fisk. Ja. Alltså, det känns som han var liksom Adrian. Nej. Kom igen, du slår inte Adrian. Nej, vad gjorde den där killen? Alltså, vem är den här snubben? En gud. Alltså, han är ju pro, by the way. Alltså, han borde få vara nästa gång. Jag kommer bara gå för en Adrian. Och alla gangar upp på Adrian. Nej, ni får inte teama mot han. Ni får inte teama mot han. Inte teama, vad sa teama? Ja, men nej, jag bara skojar. Dino, jag bara skojar. Dino, jag skojar. Jag vet inte, jag bara skojar. Om jag ser han ska döda han. Ja, det får du. Då får han bara helt enkelt. Men Lotta Andersson bara sprayar. Jo, men det var en snubbe. Den är Adrian, jag kan inte mäta dig, för vi har på att köpa ner. Men så, alltså alla tror till mig. Ja, men det här kommer inte gå. Men de får båda de här rösterna. Är 23 kills på mig? Alltså det är 24-16 pers. Det här är ingen rolig tjej, alltså. Malle, Dino vill inte att Freezy ska vara med, men Pro inte Dino. Jag vet inte att jag var med. Så inte bara en.
inte frys. Grand destroyer alla. Nej. Jag kommer tillbaka snart. Ja. Han dog. Alltså på riktigt, third part. Bra Aram, men kom igen, det är fortfarande folk kvar. Ja, han har sex fiskar. Den andra kommer out heala. Nej! Så, Ara, bra försök. Ara, han har fått sex fiskar. Åh, jag vet, jag kunde. Ja, det är så Ara pushade, annars skulle han bara... För det lukar. Åh, jag spånar fisk när det är avgörande. Jag ska köra en turné efter 25 minuter. Arvid! Vänta, kom snart nu. Ingen skrik eller svär eller någonting. Arvid, jag är rädd. Han är på ansamma på din. Dino är en liten bra fortfarande. Men gud förbannat! Inga broder man boy! Ja, det är så gud förbannat! Lappel! Jo, det var jag ville! Jag vet! Det var jag som visade Dino och Fortnite! Jag borde, det var jag som ska bli gifta! Hallå! Det var ingen som svärde. Det är de Ara, han ser jätteful ut. Va? Nej. Ara, kicka Ara, han ser jätteful ut. Va? Nej Dino, du kan till och med gå tillbaka i livestreamen och titta. Jag sa bara Dino var en bra Fortnite-spelare. Nej, jag sa att hon var en liten... Hur ska du säga de orden? Dino, du får gå tillbaka i lunchrummet och titta. Adrian, la jag 10% att Adrian vill ha. Alltså, hörni, alla personer redan har snabbt. Hur många? Han har vunnit 6 och jag är bredvid han. Det är ingen chans att jag vinner nu. Alltså nu är det helt enkelt när man vinner typ. Om jag kan ju ringa Aftonpalle också. Man kan ju äta upp alla. Det är ju lätt. Det är fasta. Eller hur? Jag kan bara dränka och äta upp. Hämta Aftonpalle så skickar vi hem honom till Aftonpalle. Tja där falafeln! Adrian 0, du kommer ta i verkligheten. Adrian dödade mig! Jag kan inte picka också. Woo. Där är jag död! Alltså. Men nu är alla på Adrian har blivit snabbt. Jag ska man försöka. Jag kommer vinna ändå. Jag väntar inte en kajk. Nej, jag har att lilla fitter alltså. Kom igen Ara! Nej Ara där! Hallå, det är mobbning om ni dödar Ara. Han har vunnit igen, han har vunnit igen. Ja, han har vunnit igen. Men
Men Aron, det var någon bara för att gå in i ett lucky shot på en 200 här. Secret Fox vs Adrian, kom igen Secret Fox, vi tar upp igen. Kom igen Arvid, du tar han! Där är Arvid! Nej. Åh nej! Hur fan är det möjligt? Du den här Lotta Andersson måste pusha han, annars kommer han bli med igen. Alltså det går ju inte på riktigt. Lotta, pusha Adrian. Men Lotta, nej! Jag ska få det. Alltså behöver det. Nej, 3 och 2. Man vill ju hellre ha shoutout. 3 och 2 på en shoutout. Och ettan. Ja. Oh my god, hur träffade det? Men då, vem... Det är bara en annan som har en shoutout. Det är bara en annan som har en bil. Du är helt chockad. Jag jämför i helvete shoutout. Alltså, jag sköt ju före, då får Ragge mig. Och mitt skott kommer inte fram. Jag får ingen skott. Varför fick jag kampar? Kommer inte kutt på. Det kommer komma ett. Ja men det kommer två och tre, jag vet. Var ingen kul när den här grabben var med. Man dör ju direkt. Vem? Där av Adrian. Min lillebror är dålig. Vad sa Ara innan matchen? Ingen bra ena. Sedan nu då. Nej Malle, jag sa att det inte är jättemånga bra. Men det var ju det, alltså jag. Det är ju vissa bra och så här. Jag kommer Zoom, det Malle, skulle vara roligare om det skulle få vara 10 stycken. Jag kommer spela Zoom, vet jag. Alltså, oh my god. Kom igen Arvid, du tår han. Jag är bara bra på zone wars, jag har bort för det. Ja, zone wars hade varit... Det är omöjligt. Det är omöjligt för Adrian. Det är omöjligt att det är min lillebror, ja. Tänk om det är en lillebror. Ska jag inte berätta? Ja, jag ska spela när vi kan bli. Hej, ja exakt. Han spelar på telefon. Oj, oj, oj. Nej, han spelar på PC då. Lotta fick Adrian. Ni vet att jag har en telefon. Ja, det är det där. Men Lotta kommer inte ens. Lotta! Är det nog din frysning som har vunnit? Jo. Nej. Ja, nej. Det var bara någonting som hände för mig. Kom igen. Min lärde sig så att jag vill vinna två gånger. Oh my god. Om jag minns tyskare så skulle jag komma på min skärm. Vinka till sin påskinne. Scheide! Det är jag som är sista påskinne. Oh, vad fan försöker ni döda mig? Jag har ingenting gjort någonting. Kom nu! Åh, vad så bra din gaua! Flipflop, du kan vara med, men nej. Om du vill av... Du kan tyvärr inte vara med nu, för vi har redan börjat. Men om du vill avsätta in så är det där han sätter. Tyvärr, vi kör en turnering just nu tyvärr. Vi har redan börjat, men du kan vara med. Du kan adda din och kan vara med en annan gång. Vi kommer köra på lördag, enligt Dino. Ja. Ja, och där, jag ska vara typ lika. Kom igen, you want some of this? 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 Men va? Den där Adrian har här, så jag lovar, han får in varenda topp han skjuter. Seriöst?
Jag är fan 100 på det. Åh, nu har du kommit långt med dig. Nina, varför har du sett på hide other players' names? Okej, alltså... Oj, vad... Ej, då, då, vad gjorde du? Jag kommer bara se sig. Det finns flera, det finns flera fiskar där, det finns flera fiskar. Ah, han är bitad. Han borde få vinna, han dödade Arya! Han dödade Arya, han borde få vinna. Grattis Wilhelm! Såja! Bra skit i. Alltså vinner man, då har man Adrian borde locka på att få det liksom. Wilhelm, du ligger 3 just nu. Jag kan komma att... Jag ligger typ sist, oh shit. Jag blir Adrian, jag kommer ta dans. Yes, jag fick han. Jag fick nästan Adrian. Alltså Adrian borde få med nästan och så hamnar han. Va? Alltså jag laggade oss mycket. Oh shit, Adrian är på mig vart vi gick hit. Jag måste sticka nu. Adrian kommer ju vila. Jag ska rida på fredag. Har ni märkt den nu? Men alltså visst, det är jättemånga som har aimat, visst. Det är kanske därför jag Vem vinner då? Hallå mitt tv, jag körde med halv tv själv, jag såg inte alla färger. Vem vinner? Va? Grattis en svenskorn! Brön, jag tänkte L. Det är många, jag och några. Men skulle inte du klappa oss? Jag tog ju dig i rejäl. Men Ara vill vara snäll. Alltså, tillbaka mig, jag vet inte. Ara vill inte ha något att dräcka på. Eliam, det är mitt andra game. Jävlar, jag fick oss! Vad fick du? Är du aldrig en lång? Nej, jag körde med halv skärm. Min tv glitchade mig. Jag vet inte, jag har inte gammal. Det är fan, det är kampen, det händer på dem. Halle, nu får jag nu mer skärmet. Och hur... Så kommer man tillbaka sig. En dag kommer du. Jag måste sticka nu, hejdå. Men... Adrian med 7 vinster. Elvin med en vinst. Wilhelm med en vinst. Jag heter Wilhelm. Lotta Andersson med en vinst. Och Torte vinner en... Med en vinst. Hej då Liam, hej ro. Oj jävla fisk. Oj. Nej. Malo, men jag du skulle bort en fisk. Adrian Loll vinster. Här är det fisk. Adrian Loll dog. Men jag satt ju fast! Oh, Ragge satt ju fast. Jag hade 4 fiskar! Men så fiskarna, vad gör du? Jag får se. Det är inte värt nej när man läser en listan, men jag står där. Vem vinner? Stick bara, man stick bort. Men fiskar bakom mig. Oh,
Men får 40 varje gång, Malle. Jaha, oj. Hej, Malle! Oh. Bra, Malle. Hur känns? Nej, vad fan? Ta mini, ta... nej. Så, ja! Vi är med två vinter! Hur har han HP kvar? Adrian har tagit våran clan, roll-clan. Jag måste få han. Jag vill finna en headshot här. Det är en headshot med 100 damage. Nej! Oj, du är på epic. Men alltså, det laggar ju asmycket. Första plats är Gitton och din, andra plats Shouta och tredje plats samma som andra. Jag kan nog komma andra plats. Vad kör bara någon annan sång? Jävlar vad minis. Ta bort den av den minisken. Mer fiskar. Hoppa. Där! På ara 6. Nej! Ja! Asså! Shot upp i den. Men vänta, hallå! Ville M med 3 vins! Kom igen nu, Ville! Är det bara för mig det laggar i början på? Nej, lite för mig, bara fick det lite. Åh! Adrian! Du visste det är mig! Jaha, Adrian hade mig. Adrian, jag ska ha en spray. Gå in och like på den här min video som jag har sett det förut. Gå in och like på den. Nej. Gå in och like på den här video. Men åh! Men det är nog när Adre och Madre är där. Adre har fortfarande med. Jag klappar dig. Adrian är med. Men om han vinner och jag har näst inte, då kommer jag att få Adrian. Sluta! Och när som helst! Jag håller på att spela om fem pengar, Dino kommer göra en sån. Men Dino. Ja. Om Adrian vinner och jag får näst flest lyfter, kommer jag tvåa då eller? Willem som pratar. Vad sa du? Jag frågade Willem, ja. Men om ja. Vi kommer tvåa får du en shoutout. Oh. Och Dino tänkte så blir det såhär jättemånga som kommer tvåa. Det är bara. Han har två, han har två. Vem var? Aj, okej. Elvin var. Han är så jävla ovärdig. Åh, det är bredvid mig igen. Ta dem då. Jag ska försöka. Alltså, det är sjukt hur laggar det börjar. Åh, tackar 100. Adrian på Adrian 1 är lucky headshot för mig. Adrian, det är en fråga dig.
Ja, det är anfall från mig också. Det är nog, you are not the only one. Det här är lite amazing, det var en kille på stream som kom in och dislikade och ansökte på min kanal. Varför är det tråkigt? Varför pushar det liksom fyra stycken pushar? Det kom så. Oh my god, 16. Hej. Vad var det nu? Dino, 3 dislikes. Oj. Ja, där var jag rädd. Är fortfarande har det nog i liv, eller? Vänta, är det en svensk korv död eller? Men alltså är det? Nej, jag såg lite dyst. En svensk korv är du död? Ja. Ja, det är det. Fan. Ja, Adrian vann. Alltså, jag blir nej, han kommer att fylla. Ja, han får ju alltid headshots. Ja, han kommer han kommer vinna. Jag kommer nog kanske komma två en svensk korv kanske. Oh my god, är jag trea? Nej men va? Ja, du. En svensk korv, du är trea. Hej du. Hej då Dino. Dino, du går ju bara för mig. Du fokusar. Då går jag bara för dig. Ja, du skjuter mot mig. Två stycken på mig igen, alltså hur? Varför är det alltid 3 stycken på mig? Det är 4 matcher. Hej då. Tack för att du kom. 180 en svensk fält. Adrian har 1 HP. Adrian är legit 1 HP. Jag träffar 105 efter 99 HP. Oh, kan någon vinna som inte har någon vinst? Nu blir jag glad här. Alltså, det skulle vara funkare om den där killen var med, men liksom, det är så jag tycker. Det är han. Hörrni, gå bara på. Men alltså, snälla, vad det här är roligt då. Alltså det känns roligt, jag tycker det här. Kan du köpa? Det är ju bara. Dino, du har fått ganska många dislikes. Det är bara att Ariel delar alla. Det är så jävla tråkigt. Där är du själv. Åh fan, en till! Åh, jag vill. Men jag vill att Adrian ska vinna för då kommer jag tvåa! Okay. Ja, jag kommer trea då! Då får vi två shoutout! Jag ska inte. Adrian, kan du vinna eller? Jag vill jag. Ciao! Ja. Åh, vilken. Jag var kompis, jag var ord. Ja, vad tomten var så här. Hej, Dino! Nej, det var Dino! Jag fattar vad tomten var så här. Jag säker? Ja. Snälla, Adrian, vinn! Snälla, Adrian!
Alltså jag ber dig. Jag behöver inte få in i talet. Jag ber dig alltså. Snälla. En svensk korv, är du död? Ja. Ja. Men la! Allt har skjutit över det. Okej, vad var det? Aj, oj, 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 det är en lite låsa. Det är en liten låsa. Jag vill bara att Adrian ska vinna, snälla. Så det hade varit allt. Hej Tommy, hur är det kanal 59 kills? Nej. Vem? Ja, nu är det. Bra, Adrian. Den andra killen har inte vinnit. Hur är det några här? Adrian vann. Adrian vann. Willem var fan gladare än Adrian. Adrian på bäst. Vänta, din och jag, det är ju det. Din är det en svensk korv från tvåa, va? Det är stopp. Ingen fighters, ingen fighters. Du kommer runt, ingen fighters. Fick Adrian. Men vad gör han då? Jag fick Adrian. Adrian Lollo redan vunnit. Han vann nu. Ja. Vad har han 10? Ja. Tack för det här, krusa dem. Vad gör han? Jag ser inget där. Vänta! Jag lämnar, för jag är Adrian redan vunnit. Dino! Adrian, ja du vann Adrian. Grattis. Dino. Men Dino, jag är den där en svensk korv kom tvåa då. Ville M kom tvåa. Vem kom trea? Ja. En svensk korv vet han. Okay. Han var inte förtjänt. Det här var jag inte. Nej, du får gå kämpa på det. Men det ska man göra på här just nu. Adria, kan du prata eller? Vad är ditt man vann nu igen? Mm. Adrian, vill du köpa någonting att du köpt nu eller så vill du eller får köpa eller får vänta? Hej, god morgon. Det är svinbra verkligen. Det är ju gogget. För mycket Weebox. Jag vet, Adrian, jag kommer gifta dig sen. Sen eller, för jag har ingen Weebox just nu. Jag har 50 just nu. Jag kommer gifta dig i då, eller vill du gifta mig imorgon? Du får gifta när du vill. Hallå, var det här? Adrian? Vi är i lobbyn allihopa. Hallå? Nello. Ja. Ja, kan vi inte köra typ 4v4 boxfighter eller? Kan vi köra boxfighter bara vid eller är det roligt? Men Dino, kan vi köra lite eller? Vill du köra lite? Eller vänta, kan inte vi fyra köra med vi som kommer tre och det köra lite ifrån? Sen kom de topp 3 är svensk korv. Topp 2 var Ville M och topp det som vann var Adrian Loll. Dino, ska vi inte köra? Ska vi inte köra? Vänta. Vänta, Adrian Secret Fox och en svensk korv mot mig, Dino, Willem och Malcolm. Jag vet inte. Dino. Du var med på mina customs. Ja, Erik, det är vi absolut. Erik kan komma in på min stream. Hotte mamma! Hallå Dino, kan vi starta kreativ? Vi behöver köra bara vi här. Alla mot alla, box i IP, okej? Okay? Det är roligare när vi är mindre. Ingen turnering.
Vem vill jag ska med mig på det är duo? Om ni vill, jag kommer köra kastus med Erik. Men Dino, kan inte jag få vara i lobby då? Snälla, för jag kommer två. Kan du gifta mig imorgon, Bones, när du är råd? Mån Bones, men jag kan gifta dig idag. Jag kan gifta dig när jag får WeBox, kan jag gifta dig? Ja, Sara. Men jag kommer köra kastus med Erik nu. Hejdå. Dino, får jag vara med livvakt när jag har kriffa? Dino, får jag vara med livvakt? Kod om ni vill vara med på custom games är koden. Ni var med på Castle Games, är det 1, 2, 3? Kungar 1, 2, 3. Kod är kungar 1, 2, 3. Så, det är koden. Om ni var med på Castle Games på Erik. Erik O.O.s custom. Kan vi spela tillsammans? Vet inte. Hallå? Kan du prata eller? Ja, okej. Här är en känd youtuber. Jag är en känd youtuber. Ja, jag är en känd youtuber. Jag är live på youtube, så om du hör mig. Så är jag en nice youtuber. Jag är marker på Holly om du hör mig. Jag är marker på Holly om du hör mig. Okej, bra.
sätt en marker om du vill prenumerera på min kanal. Ey, legend! Jag heter Dino med en sak som finns på YouTube just nu. Jag live på YouTube. Jag ska kolla min livechat. Ara, bro. Jag kom ju tvåa. Ja, vi ville ha. Ja, ville. Du får vara Mikael Kjöra Dino sen. Just nu kör jag Erik Kastus. Jag heter Dino Mellas och sitter Twitch på YouTube. Om du håller på att göra det. Ey, är det du? Sätt en mark. Du, okej, nice. Du är inne på min kö. Får jag vara med? Låt se. Ara, du får vara med. Vi kan typ köra. Jag vet alltså. Jag kan fråga Erik om han kanske skådde skådskastor. Så ska jag. Jag ska snart gå och äta mat. Koden kommer nästa game. För nu, jag kan inte skriva koden nu. Okej, bra det. Kan vi köra skådfil så kan vi komma med er, Dino? Ja, det kan vi. Hallå? Sätt en checkpoint. Jag ser till dig att du är legend. Sätt en checkpoint att jag tycker att du är legend. Oj, jag ser mig. Vad är det? Oh my god, jag måste äta mat. Jag måste gå till mat tyvärr. Här är för min vapen, här. Jag måste gå till mat, här då. Alltså dra. Här får allt min mat idag. Tyvärr. Ja, är de? Ja, jag måste äta. Skrev fel. Jag menar nu. Alltså, tjo mare mere, välkommen tjej man. Jag måste gå till mat just nu, men jag kommer ha min lunch på. Men ni... Ni kan skriva chatta om ni vill köra, ni kan skriva min epic chatt. Ni kan skriva era epic chatt om ni vill spela kasten med. Ska vi göra en raid? Jag tror jag ska stänga min livestream nu. Ska vi göra en raid? Vi gör en raid. Gå in och följ den här killen. Skriv din raid i den här länken. Spamma Dino Raid i chatten. Han fattar vem jag är. Spamma Dino Raid i den här chatten. Gå in och prenumerera på hans kanal också. Ja, jag kommer. Ja, så det kommer snart.
tillbaka streamen, tillbaka, tillbaka, tillbaka. Nej, men batterier är det. Hallå streamen, streamen, är det någon i stream eller? Hallå, hallå, hallå. Hallå streamen, hallå, hallå. Hallå, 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 hallå. Hallå, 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 hallå. Tjena, tjena, hallå, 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 hallå. Ja, vad är det? Jag ska. Jag hittar det, jag klarar min kombo idag. Jag ska köpa lite V-bucks, kom så. Vad? Ja. What's up, stream? Hallå! Hej! Hallå! Hej! Är du inte på min stream? Jag tittar på min stream, eller vad? Kollar du på min stream? Ja! Och jag har sopat knarkat. Ja! Nej, det gör du inte alls. Varför ljuger du? Nej, det gör jag. Nej. Jo, primary-knappen är grå. Och tumme-knappen är grå. Vi ska sätta på den. Ringklockan. Ringklockan. Där. Ringklockan. Och vad gör du? Jag har satt på den. Vänta, var det du eller Jamie som gillar den här dansen? Jag vet inte. Oj, jag hittar en... Det här är det snyggaste jag kommer någonsin med det här skinnet. Jag har glömt bort att jag har köpt den här dansen nu. Yeah. That's very...
Men då skulle du raida den där Eriko. Ja, men ingen raida han. Nej, jag gick in på hans stream, men det var ingen annan som gjorde det, så jag tänkte liksom inte. Vi ska köra kastugis, ge mig tillbaka lite dörr. Okej. Ge mig tillbaka lite dörr. Japp. Du får lite dörr. Tänk på dig. Japp. Vad är det vi ska köra nu? Kastugis, Eriks kassa. Ja, men vad är liksom värde? Om vi vinner får vi shoutout. Men är det Screams? Är det Screams? Jo. Ja. Är det Screams? Jag vet inte. För om det är Combo kör med den här. Jag vet inte om jag ska köpa tangentbord och mus då, eller kontroll. Jag blir inte bra på tangentbord, men jag kör. Men på kontroll är jag aimat sist. Det är det dock. Varför köpte jag en sån här picken sen? Den är svinful. Det är nog till den här pickaxen. Det är nog till den. Dra. Ja. Vad är det? Ja, ingen har. Ja, ara koden. Ja, ara skriver koden. Någon frågar koden i chatten. Vad är koden? Jag kan skriva. Ja. Ja. Jag vet inte när det kunde komma in såna bottar i streams. Vad frågar du för kod? Det såg ju. Nu vinner jag. Vänta, skulle du inte ha den där koden för shoutout? Jo, men jag kommer inte lägga upp det nu. Okej. Ara, koden är Erik 123. Koden är Erik 123 koden. Vänta, har du Ante? Jag vet vem Ante är, ja. Jag vet nu. Bra, Ara. Jamie Stream. Han är svinbra. Är Jimmy live? Jag vet inte, jag kan inte dra. Nej. Okej. Okay. Åh, nu. Kom igen nu. Men lol, TV, vi vet inte vad det är. Eller vet vi det? Du, nu vet du vad det är, vi kör nu. Jag kör. Vet du vad är Screams eller Combo eller? Jag vet inte. Till den här kombon.
Va, vi kommer inte med några. Nej men för helvete. Jag tröck ju film. Jag tröck film. Ja, men man kommer inte med alla. Man kommer inte med. Jag kör på kontroll då så ska jag imma som ska med. Världen? Vad kör vi? Jag ska skriva i chatten, vad kör vi? Hoppa ut och var bara i luften. Jag tror det är screams. Ska jag slå upp det eller? Ja, kör. Ingen för streams är med min chatt. Ni får nog, det screams. Okej, bra, bra, bra. Det screams. Då är det bra att vi landar slurp ändå. Vi ska ha fiskar. Fjärde zonen är det bra. Ja, det är det säkert. Fan. Efter matchen måste jag stänga av streamen och sen ska jag köpa Weeba så ska jag bara gifta vet du, en kille. Ja. Adrian. Adrian lol, japp. Och sen ska jag, lol, och sen ska jag köra turnering. Okej, okay, det är vanligt, man får döda direkt den. Man får döda när man vill. Man får döda när man vill. Ja, men då var det inte bra att vi landade där. Nej, vi kan bara pusha folk. Ja. Jag har svin. Man får döda när man vill. Ja. Streamen, ni som tittar på min stream, man får döda när man vill. Åh jävlar, det är en gest! Tror jag. Då får jag resa... Nej, det är inte så dåligt. Ska jag ta banners på soken eller? Ja, det är så. Det är viktigt. Det här kan ha varit typ ett av det sämsta sen att landa på nu. Jag tror det var skoligt. Är du nära på 1000 följare någonstans eller? Så att du kan skapa kalsongen. Du. Nej, jag har snart 1000 följare på TikTok. Jag har lagt upp någonting på TikTok. Jag har 420 följare på TikTok. Jag har jättenåga. Följer typ 1000. Men jag, alltså, jag har haft min TikTok på 3 år. Jag har haft min TikTok på 3 år. Titta, de var så himla på. Hej, får ni prova? Kommer till mig. Hoppas allt är bra med dig. Lila Burst. Jag har svinbra gjort. Jag har 302, okej. Okay. Har du syskon eller? Det är när du syskon eller? Vad säger du? Har du syskon? Ja, jag har syskon. Jag har en lillebrorsa, det suger. Jag har syskon. Jag har såhär kusiner som bor i Stockholm. Åh, oh, yeah. Ja, det är här.
Va? De vill ha Fortnite bro, jag har 302. Han söker på TikTok. Ja. Du ska inte streama mer idag då, eller? Dino. Ja. Du ska inte streama mer idag då, eller? Nej, jag ska streama om inte streama mer. Jag ska köra en turnering om en halvtimme. Vad sa du? Jag ska köra en turnering om en halvtimme. Jaha, nice. Solo Hype Night, eller Solo Stats om kanske. Solo Hype Night. Jag önskar att jag kunde köra turneringar. Har du bugit då? Nej. Jag får ändå inte man skaffar. Går jag sök på YouTube? Men hur lång tid tar det för att skaffa det? Du måste bara fixa det sen, alltså måste få dem Fortnite sen får du ha fått dem. Så det tar inte ens en dag? För mig tog det 5 minuter att göra det. Jag går och ska göra det. Jag ska göra det någon gång. Så ska jag köra lite turnering. Åh, den kommer när så clean alltså. Den här kan nog vinna någon fashion show. Är han död eller? Är han död eller? Jag har levet. Jag också. Alltså jag har svinbra nu faktiskt. Lila Burst, Blått Hack, Lila Pistol, Säcklinisen, Grand Sniper. Var är han någonstans? Jag vet inte, han visar bara sitt face. Jaha. Så det är folk som streamsar på. Det är roligt att bli streamsar på. Ja, det vet jag. Jag har varit med jättemånga sådana games där alla streamsniper. Det är svin tråkigt. Nu vet du han. Han är vi här. Han. Ja. Men jag ska inte heller spyr. Ja, jag har folk. Jag hör dem. Var då? Skylla med en skar. Ja. Du är för bra på att jag diktar på kontroll för dig. Ja, jag ser folk. Okej. 29 på han. Åh, oh, jag var så nära på att hoa sen. Det är lite död. Ta den. Oh my god. Alltså de är... De har rocket launcher, jag tar minus. Ja, det gör det. Det är tråkigt. Att de har rocket. Knock. Han är svinlåg! Alltså han är i toppe! Där. Bro, du fick båda. Vad heter de? LOL. Jag fick LOL lite!
Vad fick du då? Fick du av ett lol 3D? Jag vill... Fick du Ara? Ara! Ara! Skäms! Bara! Oj, jag är klar. Skäms! Woo! Titt ner alltså. Nej men Ara, bra spelat om du är på Mission Action, bra spelat. Åh, för fan. Tror du att åka långt? Han skriver i chatt. Dina, ni dödar mig och Lionel. Jaha. Var det Lionel? Jag blir skrädd av de två. Ara, förlåt Ara! Ara, förlåt! Get shit on, get shit on. Jag är många av dem, get shit on, get shit on. Vi pushar dem här, borta här. Va? Åh, oh, vad de pushar. Nej, jag tänker, han såg jättebra på. Men det är folk vänster också, det gick på mig. Åh, oh, en laserad, en laserad. Okay. Tagga en 72 till. Alltså min egen massiv. Alltså brr. Oh, jäklar. Jag tar mig där, Är det fin, Men var som dödade mig? Nej! Vem dödade oss? Cool little trash. Aj. Nej! Det var ju Erik och Odom! Det var Erik och dem! Erik! Nej! Ja, så. Jag ska gå in i deras stream och säga du. Vänta, kan du länka den chatten så kan jag bara gå in där. Men jag länkar snart upp. Har du några mods? Dina, du har mods eller? Jag måste upp med jag. För du får ingen inne. Jag vet. Familiar. Jag har nog familiar. Jag länkar ganska många. Ja. Vi, Gwyn, har du skrivit GD i chatten eller? Hörni, jag måste sticka nu hörni. Okay, jag måste sticka nu. Streamen, tack för ni har tittat. Vi har sista live stream, kommer gå live på lördag. Vi hörs, hejdå!